Du har mitt nummer också, okej? Okay? Och tack så hemskt mycket för allt. Grymt, verkligen. Grattis, Tinka! Var har du varit? Vet du hur mycket jag försöker få tag på dig? Det här är Linda. Shit, vilket stört ställe ni har. Hej, Linda, välkommen. Jag tänker, Linda Milton. Jag tar dig. Tack. Det är din favoritfrukt. Tack. Josefin. Hej. Ja, skott ut. Alltså jag och Joel är skithungriga. Vi har bara fantiserat om en massa god mat hela vägen hit. Mm. Ja, det är jättebra. Jag har tillsammans med... Hur roligt. Vet ni vad Linda var sugen på? Ja, men lägg av, det är gott. Kroppkakor. Men det är jättegott. Ja, visst är det? Det är avskott ju. Inga kroppkakor idag tyvärr, men aubergine rullar från Jorgen. Gud vad gott. Får jag ta lite? Välkomna allesammans. Joel, jag är så glad att se dig. Linda, välkommen. Tack. Skål. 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 Berätta, vad sysslar du med? Vilket gott vin. Jag är faktiskt programledare. Jaha. För vadå? På Possel, har ni sett det? Nej. Tyvärr. Jättegoda rullar, verkligen. Har ni inte? Mm. Alltså det är det som går på tisdagar, torsdagar, fredagar på förmiddagarna. Och varannan måndag på femman. Nej. Alltså det är så pinsamt, för det är jättemånga som säger att de inte har sett den eller att de inte känner igen den. Speciellt på krogen. Och sen så helt plötsligt säger de att man hade en full topp på sig dagen innan. Alltså det är skitpinsamt.